Bach? Ja. Ja. Du stor, stor alpaka. Ut! Slutter! Ja. Du var mäktig. Nå, ja. Nej. Ja, men... No. Nej. Jonk. Kick. Ja. Miau. No. Du stor alpaka. Ja, men jag måste... Va? Ja. Va? Ja. Tufs. Ja. Gerflappe. Somlepaver. Men det finnes ingen unnskyldning. Ja. No. Nej. Og nå skal dere passe dere litt. Nej. Ja, da. Ja. Nej, du stor alpaka. Du stor alpaka. Va? Nej. Ja. Va? Nej, isa uppdrag. Då. Va? Ja. No. Ja. No. Va? Va? Ja. Oj, va? Du stor alpaka. No. Ja. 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 Du? No. Ne. Du stor alpaka. Ja. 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 Det är förfärligt. Nåja. Va? Jag... Ut! Nåja. Va? Jo. Ja. Nej, nu har jag aldrig. Det bara. Ja. Va? Nej, hör nu här. Vad är det driver med gutter? Va? Så. Ja. Va? Ja, no. Alltså, no. Ja. Det är det värsta jag har varit med på. Somlepaver. Och nu kan det vara nog. Ja. Alltså. Va? Stompa. Stina. Ja. Ja. Va? Vad är det du säger? Nej! Maken till sludder. Ja. Stille! Ja, jag ska ge dig det. Ratatata, jag gutter. Nå ska du passa dig lite. Va? Jag har inte ord. Va? Ingen orsak. Ja. Nåja. Visst. Sludder. Nå. Är du nöjd med det gutt? Nå.
No. Jaså. Si, si, si. Åh, nej, nej, nej. Hoj! Äs, äs, off! Nej, pyta, pyta! Du stod att packa! Yeah, yeah! Åh, va? No, no. Nej, nej, nej. Jag ger upp. Ja. Jaså? Ja. Ja. Du stora alpaka. Ja. Du stora alpaka. Ja. All right. Så. Nej. Du stora alpaka. Vad ska det? Ska jag? Nej, jag har aldrig. Va? Du stora alpaka. Men stompa. Nu ska du passa dig till, så ska jag ge dig en liten kule både här och där. Uff. No. Va? Ja. Nok. Nu kan det sannolikt vara nok. Nej. Nej. Nå. Va? Nej. Du stora alpaka. Stilla allesammen. Jag kan höra maken till även. Jag vill inte höra ett ord om detta. Ufta. Jag har ett ord. Ja. Jo. Jag kan inte göra det. Och han kommer till allt. Till det tumta. Ta till det tumta. Nej. Va? Var? Men du stora alpaka. Men var med väl? Ja, men du stora alpaka. Nu har jag aldrig...